10 5 4 3 2 1 kör. Start vänster 3 40. Vänster 3. Krön 40, höger 3 över krön 50. Höger 3 över krön 50. Vänster 3 plus över krön. Här. Vänster 4 nästa. Vänster 4 här. Höger 4 över krön 80. Höger 4. Höger 3 öppna över krön till vänster 5 minus 80. Vänster 4 minus över krön. Sen har du krön i höger 2 plus i vänster 5. Höger 2 plus. I vänster 5 över krön 80. Vänster 3 över krön, sten in och öppna till höger 3 plus. Vänster 3, sten in och öppna till höger 3 plus till krön i vänster 4 plus. Krön i vänster 4 plus 120. Trippelvarning. Krön i vänster 2 plus, sten in och träd. Här. Ytter trång. Höger 2 öppnar över krön. Höger 2 plus här. Vänster 6 över litet krön. Vänster 5 över krön. Krön i vänster 4, 80. Här. Krön, lyft i höger 4, halvlång, nyper 3 över krön. Nyper 3 den här. Till vänster 3 plus över krön. Nyper så vänster 3 plus här. Krön till höger 3, här. Höger 3 till krön, 80. Höger 2 plus, lång, 100. Höger 2 plus, lång. Vänster 4 nästa sen, här. Eller där borta, förlåt mig, vänster 4. Vänster 2 plus över krön nästa, här. Vänster 2 plus. Vänster 3 över krön, öppnar och nyper 2 plus. Vänster 3 öppnar och nyper 2 plus, sten in i höger 2 till vänster 4. Till vänster 4 här. Höger 3 plus nästa, ja, här kommer höger 3 plus. Vänster 4 över krön, här. Vänster 4. Höger 3 plus över krön, här. Höger 4 minus över krön, i vänster 4 nyper minus. I vänster 4 nyper minus här. Höger 3 plus, sten inner här. Höger 3 plus 80. Vänster 6 över krön. Vänster 4, eller höger 4 förlåt. Höger 4 nästa här uppe. Krön till höger 2 plus. Krön till höger 2 plus, till vänster 4 över krön. Är jag för långt fram? Ja. Det var höger 2 plus där. Till vänster 4 över krön. Vänster 3, vänster. Det kommer ett vägbyte vänster här framme. Uppe vänster 1 i vägskäl. Fas. Här. 100. Fan! Dör han? Nej, jag fastnar med skosnöret i golv. 100. Höger 4 över krön, efter hus 50. Vänster 3, 120. Vänster 4 plus nästa. Vänster 4 plus. Krön till höger 4 nästa. Vänster 4 plus här. Krön till höger 4, 60. 4 här, 60. Krön 120. Vänster 4 nästa där borta. Sen får du vara med här. Varning, hinder, håll vänster. Hinder här, håll vänster. Ja. Höger 4 plus 100. Kom här. Höger 4 plus 50. Så har du vänster 4 där borta vid trädet. Vänster 4, 120. Vänster 4, 80. Krön 50, höger 5. Krön 50, höger 5. Vänster 4 plus till krön i höger 3. Vänster 4 plus till krön i höger 3. Vänster 5, 80. Vänster 4 plus halvlång nyper 3 över krön. Vänster 4 halvlång nyper 3 över krön här. Höger 3 plus över krön, öppna till krön i vänster 5. Höger 3 plus krön upp vänster 5. 60. Höger 3 plus här. Vänster 3 minus halvlång, nyper till höger 2. Nyper till höger 2 här över krön. Vänster 4 minus till höger 3. 4 minus till höger 3 över krön, 60. Höger 3 minus öppnar över krön här. Vänster 3 över krön till höger 4. Vänster 3 över krön till höger 4. Krön i vänster 3 minus här. Vänster 3 minus. Höger 3 plus över krön, 50. Varning, krön i höger 2 plus här. Höger 2 plus. 40, krön 40. Vänster 3 plus över krön här. Krön i vänster 4 är 100. Vänster 4 är 100. Vänster 5 minus över sprätt 80. Över lite krön. Höger 3 minus. Var med här nu. Höger 3 minus. Vänster 3 över krön här. Vänster 4 över krön 120.
höger 2 plus, mål i vänster 5 minus, höger 2 plus, mål i 5 minus, vänster 5 minus, i över krön 50, höger 2 plus, ja.